Kryf-TV presenteras av Best. Allt inom brand, el och säkerhetsteknik. Euronix Kallinge Radio. Allt inom ljud, bild, telefoni och data. Sign Company. Solfilm, bildekor och skyltar. OKQ8 i Ronneby. Har öppet alla dagar till 24. För dig och din bil. Dreaming People. Allt inom ljudteknik, ljud och musikproduktion. Sebastian Basse Ottosson, du är tillbaka i Kockumhallen. Första ispremiären idag, hur känns det? Skönt att äntligen vara igång. Det har varit några, ja, tre månader hårt med barmark, så äntligen får vi gå på. Hur tycker du att det första ispasset har gått här? Bättre än förväntat tycker jag ändå. Men det är lite ringrostigt och tekniken och huvudet hänger inte med hela tiden. Vad är nästa steg nu i träningen? Kommer ni bara hålla på isen nu eller? Vi kommer köra på med fys vid sidan av isen och sen blir det väl komma in i grejerna lite snabbt och göra oss förberedda för säsongen som kommer. Hur tycker du att laget ser ut än så länge, alltså lagkamrat och annat? Det ser riktigt bra ut tycker jag. Riktigt bra gäng och kommit ihop som en grupp riktigt bra tycker jag. Det är redan dags för träningsmatch nu på söndag. Hur känns det? Det ska bli riktigt kul. Ja, men det är det man väntat efter hela sommaren nu, så äntligen drar det igång. Det är inte för tidigt med träningsmatch redan efter bara en vecka på is. Nej, då har vi kunnat haft en vecka tidigare tycker jag. Så det är bara kul. Då önskar vi lycka till framförallt på söndag då och kör hårt. Tack så jättemycket. Autometinen, första ispasset idag. Hur känns det? Ja, det känns mycket bra. Det är kul att vara igång på riktigt nu. Det har varit en varm sommar. Är det skönt att komma in i den gamla kalla hallen? Ja, då vet man ju inte sommaren är över. När man säsongen börjar. Hur såg första ispasset ut här? Ni var tjuvstartade redan lite igår. Men hur såg grabbarna ut? Jag tycker det såg helt okej ut att vara första träningen. Det är nya grejer och det trycker här och där. Och nya lagkompisar och så. Så att jag tror att det kommer med tiden. Hur mixar man femmorna nu när det är så här pass nytt inför matchen redan på söndag? Ja, då vi har ju några dagar på oss dit så att vi får se vad som händer. Och du och Per har, huvudtränare Per Justeräng, har kommit väl överens eller? Än så länge ja, det är inga problem. Så att det funkar bra, man får bra tips hela vägen. Men då tackar vi så mycket för länge och önskar lycka till på söndag. Tack så mycket. Hello, Brooke, and welcome to Kryf. Hey, thank you. How do you like there in Sweden so far? It's been good, yeah. Only 5 days so far, but nice people, nice teammates, coaches have been good. It's been a fun 5 days so far. It's the premiere here on the ice today. How does it feel? Pretty good, yeah. I'm still kind of get used to the time change, and so a little tired and stuff, but it's... Every drill, every practice, hopefully it'll get better. The first game's already now on Sunday. How do you feel about that? I'm excited. It'll be nice to get in the game after 5 days of practice. It'll be nice to get in the game against another team. And hopefully we'll have a really good game on Sunday. What kind of expectation do you have to play in Kryf? Well, I just want to come here and help the team win. I think that's why Michael and the coaches brought me over here, is to try and help this team have a really good season and go far in the playoffs. What's your own goal with this season? Well, I just, play my best all the time and, help out offensively, maybe score a few goals, help the guys, bring some energy. And I just want to do whatever the coaches ask and, to make the team better. Okay, thanks and good luck on Sunday. Thank you very much.